Nu står jag här med Fredrik Frankenberg som är kafferostare. Vad gör du här idag? Vi har en tillsammans med Arla, en kaffebar. Så att vi ser till att alla får en god kopp kaffe och en kaka. Har du varit här tidigt i morse? Ja, vi var här, öppnade baren klockan 6 i morse. Så att kockarna ska få en cappuccino när de kommer. Vad tycker du om årets finalister? Jag tycker det känns spännande. Jag är alltid glad att det är en göteborgare med i startfältet. Så du hejar lite extra? Så är det. Jag hejar alltid lite extra på göteborgarna, ja. Har du någon koll på råvarorna som är med i årets tävling? Nej, det har jag inte. Jag försöker bara hålla koll på mina råvaror. Jag nöjer mig med det. Ja. Ja, tack så mycket för en liten kort intervju. Du får en trevlig dag. Tack så du har. Tack.